Hej, här sitter jag i skogen och tänker på storstan. Och tänker och tänker och tänker. Och kebab och handelsbanken och allt det där goa som man inte har här ute. Det finns ju inte något. Det finns ingenting. En tequila slämmer exempelvis. Tror du att vi kan få det ute i skogen? Det är helt omöjligt. Jag kan skrika mig blå i ansiktet. Sitter en bartender så långt ögat når. Om jag ska göra ett behov, vad fan ska jag göra då? Flugor och grejer som håller på. Huggsex upp i... Nej. Det finns inte något. Inte något. Bara gamla grenar och bös här. Verkligen hatar att sitta här ute egentligen.